God morgon, prinsessorna. God morgon. Ja. Jag har lite svårt att hålla rutiner just nu när Sebbe är hemma och har semester. För självklart så tar han det väldigt lugnt just nu och försöker bara slappna av och sova mycket längre på förmiddagen. Går och lägger sig senare än vanligt eftersom han har semester. Men jag har ju egentligen inte det. Men jag tycker det är svårt att typ gå och lägga mig i tid. Om exempelvis han är uppe och gör någonting. Vissa kvällar så har vi ju liksom suttit och spelat tillsammans. Och då vill jag göra det istället för att gå och lägga mig. Alltså det är så mycket skit på linsen. Nu förhoppningsvis så ser det lite bättre ut. Nej, och sen liksom vissa kvällar så har han velat titta typ på film och jag bara, ja okej, vi kan titta på film liksom. Alltså du vet så, man blir automatiskt uppe lite längre. Och då har det liksom inte varit så himla roligt att gå upp liksom vid sjutiden som jag vanligtvis brukar göra. Och sen, alltså de senaste nätterna har jag sovit jättedåligt för, alltså Siri har varit helt rövild. Jag tror hon har varit lite rädd för stormen. Nu i natt så stängde vi faktiskt till balkongen så att man liksom inte hörde så mycket. Och då har hon faktiskt sovit hela natten. Så jag tror nog det är det att hon har varit lite rädd. Men eftersom jag har sovit så himla dåligt nu i flera nätter så kände jag bara att jag behövde en sovmorgon. För jag har ju haft mitt alarm så tidigt vid 7 oavsett om jag har varit uppe sent eller inte. Men nu kände jag att jag behöver en sovmorgon. Så jag satte inget alarm idag. Jag vaknade en gång i morse och var vaken ett tag. Gick på toa och sånt, men sen så somnade jag om och sen så sov jag fram till 11. Det är helt sjukt, jag sover aldrig så länge. Men det var skönt att sova ut i alla fall. Jag känner mig mer utvilad nu. Jag tänkte visa er min relativt snabba sminkrutin som jag har just nu. Sminket är på, jag spelar faktiskt in en reel. Alltså jag har inte spelat in en reel på aslänge för att alltså jag verkligen inte tyckte det var kul. Alltså det är fortsatt så här ruggigt och jättekallt väder, jag tror det är 15 grader. Så jag kör på jeans idag. Vanligt vitt linne som är ut och in. Okej, det var jättedumt att jag knäppte byxorna. Jag vill ha den här nerstoppad ju. Sen den här stickade tröjan. Bara så här enkelt ovanpå. Åh, jag har tandvärk. Jag har tandvärk igen. Ikea var verkligen så här det sämsta stället att vara på idag. Det är så jävla dåligt väder. Alltså det var så sjukt mycket folk. Men vi har köpt hotsen i alla fall. Så ska vi köra hem och så ska jag börja bygga ihop den. Min assistent bär min lilla hots. Alltså det regnar fortfarande så sjukt mycket idag. Om jag ser lite förstörd ut så är det för att jag har tagit en liten mini-nap precis när vi kom hem. För jag var så jävla trött. Men det är en sån här jag ska bygga ihop, en sån här liten Alex-låda. Jag sa ju det när jag fixade inne på kontoret. Då när jag köpte den här långa skrivbordsskivan och vi fixade med den andra skrivbordsskivan.
att på min skiva så ville jag ju, jag köpte ju ben. För att de här hortsarna är jävligt dyra. Så jag köpte bara ben och så, så sa jag att i framtiden så ska jag köpa hortsar och ha som ben istället. Och nu hade de extra pris IKEA Family på de här hortsarna. Vanligtvis kostar den 995, den kostar 700 någonting. Nu när det var extra pris redan där billigt och sen så har ju Sebbe personalrabatt. Så jag betalade 600 någonting för den. Det är ett bra pris. Det kunde vi inte missa liksom. Jag får ofta så här frågan om vad typ nästa steg i lägenheten är att göra och nästa grej som jag vill fixa. Och alltså jag ska vara helt ärlig. Det är faktiskt typ ingenting. Det är eventuellt kanske köpa någon möbel om vi behöver någonting, typ som den här. Men jag tänker inte fixa någonting mer i denna lägenheten. För vi har bestämt oss för att vi vill inte bo kvar här. Alltså vi trivdes ju sjukt bra när vi hade flyttat hit här. Trivdes jättebra med lägenheten. Alltså lägenheten är jättefin. Jag älskar den här lägenheten, men... jag älskar inte bara vi bor just nu. Alltså det senaste typ året, ett och ett halvt året så har det liksom bara blivit värre och värre att bo här. Det är mycket problem. När vi flyttade in här så bodde här typ bara barnfamiljer och det var liksom så här lugnt och härligt och inga konstigheter. Och det är liksom så vi vill bo. Nu är det liksom konstiga människor, om man får säga det. Ja, alltså det är massa såna här små grejer bara som har varit det senaste året, ett och ett halvt året, att vår granne är jävligt jobbig liksom med festerna och sånt och det görs ingenting åt det, vilket liksom är så jättekonstigt. Det är ofta grejer som är sönder, alltså så här i vårt trapphus och sånt här, för att folk tar sönder det. Folk typ slänger sina sopor i trapphuset och alltså vi ska inte snacka om så här utanför lägenhetshusen här. Alltså det är så skitigt och alltså folk bara så ställer sina sopor och grejer och så är random bara på ställen. Alltså jag förstår inte ens hur man kan göra det. Vi har haft jättemycket problem med att typ springa skumma människor i vår källare. Alltså folk som inte ens bor här. Jag har mejlat vår hyresvärd några gånger om det för att det är inte särskilt trevligt. Vi har liksom vårt förråd där och det har även varit så några gånger när jag har varit där nere så har det sprungit skumma människor och de har rökt där nere. Och en av mina största rädslor som jag har, det är att det ska börja brinna och det börjar brinna när jag inte är hemma och att jag inte kan rädda katterna. Alltså det är någonting som jag så här går och tänker på varje dag och det blir inte så jättemycket bättre när den situationen pågår i källaren liksom. Jag är jätterädd för alltså de slänger fimparna och röker där inne och bara slänger fimparna var som helst och det är jättelätt att det börjar brinna i källaren liksom och det kan ju sprida sig till hela huset. Som sagt, jag har mejlat vår hyresvärd och sånt här att de kanske får ha lite bättre koll för liksom, alltså man behöver ändå en nyckel för att komma in i byggnaden. Så på något sätt så är det ju någon som antingen släpper in dem eller vad det nu skulle vara. Alltså att man kanske har lite bättre koll på det. Alltså jag har inte ens fått ett svar. Och det är liksom så här, det känns inte så bra. Men alltså så här, pricken över i ett, det var när min cykel blev stulen. Och liksom min cykel stod i ett cykelrum. Det är så här säkerhetsdörr, man måste ha nyckel för att komma in där och det är liksom den nyckeln som bara folk som bor i den här trappuppgången har. Alltså är det någon av våra grannar som bor i vår trappuppgång som har snutt min cykel. Och det var liksom så här pricken över i, för alltså jag vill inte bo på ett ställe där jag inte ens kan ha min cykel ståendes. Inlåst i ett rum som man behöver låsa upp för att komma in och cykeln var låst. Alltså att någon är så fräck och bara tar en cykel där. Alltså ja, jag vill inte bo på ett sånt ställe. Det känns liksom inte bra. Och sen vi vågar inte ha någonting i vårt förråd mer ens av värde, för alltså det är ju mycket svårare att ta sig in i cykelrummet än vad det är att ta sig in i vårt förråd. Så liksom om vi nu ställer någonting där som vi
vill ha senare liksom, så är det ju mycket större chans att det blir stulet än att min cykel blir stulen liksom. Och det är liksom så här, ja, självklart saker kan bli stulna överallt, men jag tror nu ni fattar lite vad jag menar med att det är inte så kul att bo på ett ställe där man liksom så här ständigt ska vara orolig för sina saker. Och liksom så har vi inte alls känt här innan, utan det har liksom, ja, men det har inte varit några problem med sådana saker. Så vi har ju bestämt oss för att här vill vi inte riktigt bo kvar. Nu får ni inte tro att vi bara såhär, åh, vi flyttar nästa vecka liksom, utan vi kommer inte ta så här första bästa vi hittar, utan nästa gång vi flyttar så flyttar vi ju till antingen en marklägenhet eller ett radhus. Grejen är det att det är svårt att hitta det. Vi kommer absolut inte köpa någonting, utan det kommer ju vara en hyres. Och vi har span på några som vi vet att där skulle vi vilja bo. Det är bara det att det är väldigt svårt att få de lägenheterna och radhusen. Tanken här då är att liksom allt sånt här löst skit som står här nu, jag hatar ju sånt här, att det liksom ska ner i hotsen. Jag har en sån här uppdelningsgrej sen innan. Jag kommer att behöva köpa fler senare, men det är ingenting som jag känner är så här jättebråskande just nu. Så jag ska försöka sortera upp det i denna och sen resten får typ bara ligga löst så länge, och så får jag fixa det i framtiden. Jag vill mest bara få bort det från alltså skrivbordet så att det inte är så himla stökigt. De får ligga så här. Denna måste vara här för det här är sämre säng. Jag har fått några frågor om jag inte kunde visa vad vi fick i bröllopspresent. Grejen är det att vi fick inte direkt några så här fysiska presenter som jag kan hålla upp och visa. Vi önskade oss fickpengar till vår resa. Vi behöver liksom inte direkt någonting. Men jag har två grejer jag kan visa upp. Vi fick en flaska korva. Jag håller på att försöka ställa undan lite grejer, så jag tänkte jag ska sätta den någonstans här typ, så att den inte står framme i solljus och blir dålig. Sen så fick vi även två glas. Jag kan ta upp ett av dem så här med vad heter det, med ett tryck heter det inte, men med ett mönster på. Sen så fick vi ett presentkort också, som vi faktiskt ska nyttja på fredag. Vi ska ut och äta, vi fick ett presentkort på en restaurang. Och som sagt, resten är liksom pengar. Och det är svårt att visa upp. Mina barn, de bråkar. Oj. Kolla alla hårtussar nu som
har skapats under det här bråket. Klockan är 8:20 nu, alltså kolla så mörkt det är. Det är typ, det känns typ som det är så här oktober eller någonting. Ja, det känns typ som oktober månad skulle jag säga. Ja, och det är skitkallt. Nu ska jag kamma Sima. Vad gör du uppe på bordet, Siri? Du får inte lov att ta godiset själv, Siri. Nej. Man får efteråt. Idag så ska jag försöka somna lite tidigare för att jag behöver få lite redigering gjort imorgon på förmiddagen. Så det här får vara slutet på den här vloggen. Vi ses imorgon igen. Hejdå!